Hej, jag heter Petter Dessne och jag kommer prata för dig om databaser och e-handel i ungefär en timme. Och man kan fråga sig om det här är något spännande eller inte. Och det tror jag nog att det kan vara, så att jag hoppas att det blir en väldigt intressant liten föreläsning. Jag heter alltså Petter, är på Högskolan i Borås, har en ganska brokig pluggbakgrund. Och mer intressant kanske är att jag för just det här sammanhanget är väl vad jag jobbat inom förut. Alltså jag har varit väldigt mycket i webben, väldigt mycket inom e-handel och också gjort sånt som utveckla ett bokföringssystem som egenföretagare och sådana saker. Så att det är mycket webb, både programmering men också marknad, som ni ser där, marknadschef på ett dotcom-bolag på den tid det begav sig och alla hade mycket pengar. Ifall du som lyssnar på det här inte är i Högskolan i Borås någon gång, så kan du se vad fint vi har det. Trevligt här och väldigt vackert. Och med det, nu ska vi se. Föreläsningen ser ut så här. Som sagt, ungefär en timme. Och uppdelar det i ett par olika delar. Först kommer jag prata om vad en databas egentligen är och varför jag har dem. Och när du kommer i kontakt med de här databaserna och så. Och varför, hur kommer det sig överhuvudtaget att de styr våra liv? Det kommer jag in på lite mer, lite senare också kanske. Så ska jag titta på redan i den här första delen hur en databas faktiskt är uppbyggd och hur man gör en modell över en databas. Nästa del kommer jag visa databaskod, alltså kommer lära dig lite av hur man faktiskt programmerar en databas. Det är inte särskilt svårt i grunderna. Därefter så är frågan, ja, vad har det här för relevans då för just e-handel? Och det kommer jag visa då i delen därpå och förhoppningsvis kommer jag programmera en liten sajt och visa hur man kan köpa tröjor eller någonting sånt. Avslutningsvis kommer jag prata om min egen forskning för att forskningsanknyta det här lite grann. Om just då databaser och digital handel. Och med det. Vad, när och framförallt varför? Ja. Tänk dig i morse ifall du nu råkar befinna dig på Högskolan i Borås. Kanske vaknar någon gång 7, lyssnar lite grann på radio via någon app eller något. Läste kanske tidningen, framförallt tidningen på webben. Åkte iväg med den fina Västtrafikbussen genom landskapet. Kollade lite på fejan, Snapchat eller vad du nu tittar på för sociala medier under tiden på bussen. Kanske passerade ICA på vägen till högskolan. Och där var en av mina katter. Och sen då så kommer du kanske till högskolan. Titta på schemat. Och ta dig till din lokal. Och jag återkommer till varför det där är så intressant. Men först bara kolla, vad är egentligen en databas? Jo, det är någon form av data, ett gäng data, helt enkelt en samling data som är lagrats på ett vettigt sätt. Och det här kan vara allt möjligt i världen. Inköp, bankkonton, tidtabeller, telefonkataloger, deltagarförteckningar, förteckningar av anställda studenter och allt möjligt sånt. Blogginlägg kanske, inlägg på Facebook eller andra sociala medier, meddelanden i mejlen, webbmail. Och allt det här är då databaser. Egentligen kan man säga att en frimärksamling kanske också kan vara en databas, så det beror lite på hur man räknar. Men databaserna kan kontrolleras med hjälp av olika programvaror. Och jag kommer visa er Microsofts databaser, eftersom vi kodar mest i Microsoft-programvaror här. Så MS SQL då. Den här typen av databaser kallas för relationsdatabaser. Jag återkommer till det senare.
och anropas alltså med ett programspråk som heter SQL, eller Structured Query Language. Från början uttalas det som SQL, så därför SQL. Ett databassystem består av då till exempel en webbsida eller ett administrativt system eller något sånt. Själva databasen där det ligger en massa data. Och sen då en användare som ser lite smått illamående ut här kanske. Eller det kan ju också vara ett annat system. Låt säga att man har att SMHI har ett system där de plockar en massa data, väderleksprognoser eller rapporter för någonting som sedan används i ett annat system. Så, den där lilla historien jag berättade om förut, om din morgon kanske. Vad har det då med det här att göra med databaser? Jo, morgonpasset eller alla radio du kan lyssna till, alla radioprogram som du kan lyssna till på Sveriges Radio i efterhand på webben. Där ligger pratet lagrat för sig i en databas och sen alla låtar som spelas ligger i en annan databas och sen sammanfogas de varje gång någon lyssnar. Borås tidning, ja, liksom alla andra dagstidningar, har sina artiklar i en stor databas. Och när man då söker fram en viss artikel på webben eller klickar på nyhet, då hämtas den här artikeln genom ett unikt ID. Det kommer jag visa senare. Västtrafik har alla sina tabeller i en databas. Och det gör att man kan söka fram förstås när olika bussar och annat går. Men också hur man kan hitta från ett ställe till ett annat en viss tid och söka fram det. Sociala medier, oavsett vad ni tittar på, som Facebook eller LinkedIn eller någonting, är i princip endast skal kring databaser. De har ju knappt ett grafiskt gränssnitt, de flesta av dem. ICA och andra butikskedjor, de har alla köp, det vill säga kvitton lagrade i en databas. De måste ju ha det också av legala skäl för att sköta sin bokföring. Och ICA gick också lite längre för något år sedan och kopplade ihop alla inköp av varje vara med just ditt ICA-kort. Och det gör att du kan få en massa personliga erbjudanden. Men samtidigt så ger det här ett antal frågor kring personlig integritet och sådana problem. På HB här har vi många databaser. En av dem tar hand om ert schema. Så att du och jag vet när och var vi ska vara på en viss plats. I nästa del så kommer du att få lära dig att modellera en databas. Och det är faktiskt något som är väldigt bra. Det är inte så svårt. Och det är alltså grunderna är inte så svåra i alla fall. Men det är också bra att kunna göra för att förstå hur det går till. För det kan tänka sig att man ska beställa en databaslösning till sin verksamhet, till sin e-handelssajt eller någonting. Och då är det bra att man vet att konsulterna som gör det här har uppfattat verksamheten korrekt. Och det kommer alltså lära dig alldeles strax. Så vi ses då och tack för att du har lyssnat så här långt.